Många tidjes glad för dessa ölasökna som just färna trom. Och det fröast om att folk kunde komma samman att som vanligt till tjauar hatøyna. Att den har skruvgångarna och vaklen ölasöker det, mötte vi då en känd person. Han helt att läge takte skotta för att sunda sömse och ölasöker. Och att de flesta tog det roligt och hade inte alltid något skont. Bötterna fick stora rymdöst, helt an. Vi mötte en Tor Mikkelsen, som en känd väster från KVF, inte minst sändningen Tor Tor, men så nu alla söker sändningen nästan här han vi här och vi väster av Florida sändningen här skruvgången i det att dem. Ja, jag var här till arbets här i samband med skruvgången och Sanchen eller att han Sanchen och Pinkus och pratar vi folk och det gör ju också nytt i samband med sättarna. Det är alltid hållet att hitta folk. Folk är då vi går on där och alla söker. Och inte minst det man också en väckre. Väckre ju vi så framöver. Det var det ju gör egentligen mist och att det som snart. Ja, visst jag var en sån likla faktor ofta att det är tilltärs i förgen så väcker är alfa och omega nästan. Men tar vi också om annars många av fältje såna kvart ser man i Montlander har helt gör. Alltså att som är också om det är att det är inte såna utlänningar som man vanligen ser. Till så att det helst corona. Men så det är mest att det är vanligen när folk sätter nu gör. Och äglen folk i och tjoarbona. Och så lägger jag också märke till att ta i väl kaproren att det var vanligen ung folk och de allra flesta var i bonan. Alltså det verkar som att folk är glada för att visa som bona och jag alltid att det verkar som att folk har torv och samlas att han har så här drick på coronatiden. Ja, visst rätt att funna en så hamplig balans så här att det inte uppfordrar till allt för stora samlingar men det blir kanske också passa allt. Ja, jag hade det är väldigt tatt som man säger. Så de så kyrkan slapp ungen in och de som var lota och gå i lockringen och släpper ungen in och är det sen som man säger är ångar av marschen. Det vill ska inte mölsjant att hålla. Här var ju rätt tatt hos dem. Ja, här står nästan som silt i tunneln som man säger. Ja, det man säger. Så tar sig och gör vi hej samlar vi en lackna och gör hon åter så synd det att det kan komma ett utbrott nu att han är undersöker. Vi måste vara att det inte är för någon som blir sjuka så om det är någon som är smittad så att jag så är som man säger. Akkurat. Annars programmet och det mesta vi alla söker ni är till det mesta var näck folk ung folk på kaprören till dem och det blir ankar brödingar i Montla. Det har inte haft det stora tivoli här nere till bötterna men det är en mest brött. Nej, jag hade det som att det var tre stora ting som inte har varit till tivoli vi har skalat tror jag. Och så är det den stora midnattsankaren. En tredje stor bröding i Voxbottene. Här plattar jag vara en öle stor samling av fölkje, det så att nu Arne. Men det är så brött nu inrättat ett torg här och man rör att spröja tilltörsne synder. Och det är röstne leamannen nu kommer vi säga till trappan här och så är bridgen hon en bröcka och det är morgonplats här och så torgskjalt här är plats för forskjellige aktiviteter och ösn. Jag hade det att folk har varit i äckliga gå om hur det alltid. Nu det efter det och Atlant gör det är mest till att folk var väldigt roliga i gör alltså. Det var ingen som ingen skontor av folk alltså. Det har alltid varit jag vet inte om det är när kan vi må egna sinne som kört här men det så det fallt det då så. Spår det komma hon helt samma. Och som kyrkvalde vi var här till utomötet för flesta här och som tar framtur bröderna Ranne och Ejon som alltså folk lusta och tar det roligt och jag hade att det är Sander alla så gå hyror så det är inte paniker och att som mest stämningen men det är faktiskt roligt och gå och lära och det blir som folk kan gå åt och allt. Det kan man ju säga. Kan man ha det kvar? Inte minst alla så gå. Det där. Och jag hade det sålt att alltså att till några som barnen har stora löglod så i sin familj då. Så sårt det renner här. De flesta eller nekvalt om i boden och så. Det har vi gjort nekbord. Det viskar som att folk har
Ja, det här alltså nu har vi åt för kläder så jag kan filma för. Alltså skal man lufta det så är det väl alla så bra. Det är gott så att helt höra. Och vi har jag har så angått eller vet min familj vi är alltid hemma alla så gott. Det som jag har tagit för att färre så säger men vi vill hålla alla så gott. Så tack.